Lektion 1. Alltid här för att hjälpa. God morgon, Anna, jag ville bara säga till dig också. Veka inte att höra av dig om du behöver något mer. Hej John, det är verkligen snällt av dig. Jag uppskattar det. Naturligtvis. Det är viktigt att stötta varandra. Vad tänker du på? Jag funderade på några resurser för språkinlärning. Bra idé. Det finns många online-kurser och appar tillgängliga. Jag har hört om några bra. Har du några favoriter? Jag gillar Duolingo och Babbel. De gör lärandet roligt och interaktivt. De låter hjälpsamma. Jag ska definitivt kolla upp dem. Säg till om du behöver fler rekommendationer eller tips. Lektion 2. Mobilbetalningsrevolution. Hej Anna, har du testat att använda populära mobilbetalningsappar som Apple Pay och Google Pay? Hej John, ja. De gör transaktioner så mycket enklare och snabbare. Jag håller med. Det är så bekvämt att bara trycka på din telefon istället för att bära kontanter. Rätt. Dessutom erbjuder de ofta belöningar för att använda dem, vilket är en trevlig förmån. Exakt. Har du någonsin stött på några problem när du använder dem? Några gånger, ja. Ibland känner inte appen igen betalningsmetoden. Det kan vara frustrerande. Har du hittat några lösningar på det? Jag brukar bara starta om appen eller kolla min internetanslutning. Bra tips. Jag håller också mina appar uppdaterade för att undvika problem. Det är smart. Att hålla sig uppdaterad hjälper till att säkerställa smidiga transaktioner. Definitivt. Det är fascinerande hur dessa appar förändrar hur vi hanterar pengar. Lektion 3. Rabatter och erbjudanden. Hej Anna, finns det några rabatter om jag köper i bulk? Hej John. Många butiker erbjuder rabatter för större köp. Det är bra att veta. Har du några specifika butiker i åtanke? Jag har sett bra erbjudanden på lagerklubbar som Costco eller Semes klubb. Dessa ställen är perfekta att fylla på. Vilka varor brukar du köpa där? Jag brukar köpa snacks, toalettartiklar och hushållsartiklar i lösvikt. Smart val. Det sparar pengar i längden. Har du hittat några andra rabatter? Ja. Vissa webbplatser har kupongkoder för ytterligare besparingar. Det är häftigt. Jag älskar att hitta sätt att spara pengar när jag handlar. Lektion 4. Måste besöka underverk. Hej Anna, har du någonsin varit i Machu Picchu och de gamla ruinerna? Hej John. Inte än. Men det står definitivt på min bucketlist. Det är ett måste-besök. Historien och landskapet är helt fantastiskt. Jag kan tänka mig. Vilken var din favoritdel av upplevelsen? Vandringen till Sundgate var otrolig. Utsikten var fantastisk. Wow. Jag skulle gärna se den utsikten. Tog du många bilder? Ja, massor. Arkitekturen och landskapet är så fotogeniskt. Jag slår vad om. Det är alltid trevligt att fånga minnen under resor. Absolut. Jag tycker att varje resenär borde uppleva Machu Picchu minst en gång. Lektion 5. Plantera föräldraskap. Hej Anna, det är ett bra val. Har du köpt några växter än? Hej John. Inte än. Jag undersöker fortfarande vilka växter jag ska köpa. Det är smart.
Vilken typ av växter funderar du på? Jag funderar på sukulenter eller kanske lite örter för matlagning. Båda är utmärkta alternativ. Sukulenter har lågt underhåll. Exakt. Och örter skulle vara så fräscha till mina rätter. Har du undersökt hur man tar hand om dem? Ja. Jag hittade några bra resurser på nätet om deras behov. Det är fantastiskt. Det låter som att du är på rätt väg att bli en växtförälder. Lektion 6. Skoaffärsupptäckter. Hej Anna, har du provat den där nya skoaffären i centrum? Hej John. Nej, det har jag inte. Är det värt att kolla upp? Absolut. De har ett stort urval och några trendiga stilar. Det låter lovande. Vilka märken har det? De har populära märken som Nike, Adidas och några lokala designs också. Trevlig. Jag älskar att stötta lokala företag. Hittade du något du gillade? Ja, jag provade ett par sportiga sneakers. De var superbekväma. Komfort är nyckeln. Har de olika storlekar? Ja, det gör de. Jag märkte att de tillgodoser olika former också. Lektion 7. Mystiska bilder. Hej Anna, jag har kvar den bilden från vår senaste resa, även om jag inte är säker på vad det är en bild på. Hej John, verkligen. Hur ser det ut? Det är lite suddigt, men jag tror att det är taget nära det där vattenfallet. Ja, jag minns den där platsen. Vi tog så många bilder där. Exakt, men den här verkar ha något intressant i bakgrunden. Kanske är det en dold klippformation eller en glimt av vilda djur. Det kan vara det. Jag älskar hur fort de kan väcka minnen och nyfikenhet. Ja. Det är roligt att se tillbaka och försöka få ihop historien bakom dem. Definitivt. Jag borde försöka förbättra bilden och se om jag kan göra det tydligare. Lektion 8. Vattenlevande äventyr. Hej Anna, jag besökte ett akvarium nyligen och det fanns en avdelning för fiske. Hej John, det låter kul. Vad hade de där? De hade fiskar i stora tankar och små också, alla vackert visade. Va? Såg du någon unik art? Ja, de hade maneter som glödde i mörkret. Det var fascinerande. Det låter otroligt. Jag älskar hur akvarier utbildar oss om livet i havet. Exakt. De hade också interaktiva utställningar där man kunde röra vid några varelser. Det är ett bra sätt att engagera besökare. Provade du det? Det gjorde jag. Det var spännande att röra vid en sjöstjärna och lära sig om den. Lektion 9. Kulturarv. Hej Anna, visste du att vissa traditioner är mycket vanliga på prins Edvard Island? Hej John, verkligen. Vilken typ av traditioner pratar vi om? Många av människorna där är av skotsk härkomst, vilket påverkar deras kultur. Det är fascinerande. Har de unika festivaler eller högtider? Ja, de firar festivaler som lyfter fram skotsk musik och dans. Det skulle jag gärna uppleva. Musik förenar verkligen människor. Det gör det. De har också traditionell mat som speglar deras arv. Det låter läckert.
Jag tycker om att prova olika kök när jag reser. Jag också. Det är ett underbart sätt att få kontakt med en plats kultur. Lektion 10. Samhällets mysterier. Hej Anna, jag har alltid tyckt att samhället är en mycket mystisk varelse. Hej John, det är ett intressant perspektiv. Vad menar du med det? Så att det verkar utvecklas ständigt och det är svårt att förutse dess beteende. Absolut. Människors handlingar kan vara överraskande och oförutsägbara. Exakt. Jag har alltid motsatt mig i tanken att vi kan förstå det till fullo. Det är sant. Det finns så många faktorer som påverkar samhället varje dag. Ja, det är fascinerande att studera social dynamik och kulturella förändringar. Jag håller med. Det hjälper oss att förstå oss själva bättre inom samhället. Definitivt. Att engagera sig i diskussioner om samhället kan leda till nya insikter. Lektion 11. Behörighetskrav för universitet. Hej Anna, visste du att för att komma in på universitetet behöver du vanligtvis ta examen från gymnasiet med ett B-medelvärde? Hej John. Ja. Det verkar vara ett vanligt krav. Varför tror du att de sätter den standarden? Det hjälper till att säkerställa att eleverna är förberedda för de akademiska utmaningarna som ligger framför dem. Det är vettigt. Tycker du att det är rättvist att ha ett så specifikt krav? Jag tror att det är viktigt, men det bör också tas hänsyn till andra faktorer som fritidsaktiviteter. Absolut. Ibland utmärker sig eleverna på områden utanför akademin. Exakt. En väl avrundad ansökan kan visa upp en elevs potential. Har du någon gång funderat på att studera vidare? Ja, jag har funderat på det. Jag tror att det öppnar många möjligheter för personlig och professionell utveckling. Lektion 12. Mind turmoil. Hej Anna, har du någonsin känt att ditt sinne var i kaos över något? Hej John. Ja, det kan vara överväldigande. Vad brukar orsaka det för dig? Jag tror att det är när jag har för många beslut att fatta. Det är svårt att fokusera. Jag förstår. Ibland behöver jag bara ta ett steg tillbaka och andas. Det hjälper. Jag försöker skriva ner mina tankar för att organisera dem bättre. Bra idé. Journalföring kan verkligen rensa ditt sinne. Har du provat det? Jag har, och det är otroligt hur mycket klarhet det kan ge. Jag borde börja. Tycker du att det också hjälper till med din kreativitet? Definitivt. När mitt sinne är klart kan jag lätt komma på nya idéer. Det är inspirerande. Jag kanske börjar skriva journaler nu. Du borde. Det kan leda till några intressanta upptäckter om dig själv. Lektion 13. Reseval. God morgon, Anna. Om du fick resa vad som helst, vart skulle du åka? Hej John. Jag skulle älska att besöka Japan. Kulturen verkar fascinerande. Det låter otroligt. Men skulle det inte vara mer budgetvänligt att gå någonstans närmare? Du har rätt. Ibland kan lokala resor vara lika trevliga. Exakt. Jag har utforskat närliggande städer på sistone. Hur är det med dig? Jag har funderat på att besöka nationalparken i närheten. Det är vackert. Bra val. Naturen kan vara så uppfriskande. Gillar du att vandra? Ja. Det är ett underbart sätt att få kontakt med naturen. Hur är det med dig?
Jag trivs också. Utsikten från toppen är alltid värt ansträngningen. Det är de verkligen. Dessutom är det ett bra träningspass. Har du en favoritbana? Jag älskar den som leder till vattenfallet. Det är fantastiskt. Lektion 14. Lägenhetsjakt. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur din ideala lägenhet skulle se ut? Hej John, definitivt. Jag skulle vilja ha en rymlig lägenhet med 2 sovrum med ett fint kök. Det låter perfekt. Ett stort kök är viktigt för matlagning och underhållning. Exakt. Dessutom skulle det vara bra att ha ett rum för gäster eller ett kontor. Rätt. Föredrar du en modern stil eller något mer traditionellt till lägenheten? Jag tror att jag skulle luta mig mot modernt med mycket naturligt ljus. Hur är det med dig? Jag gillar modernt också, speciellt öppna ytor som känns luftiga. Ja. Och att lägga till några växter kan verkligen lysa upp platsen. Bra idé. Har du börjat leta efter lägenheter än? Jag har surfat på några på nätet, men jag har inte besökt någon personligen. Att besöka är nyckeln. Du kan få en riktig känsla för utrymmet. Sann. Jag borde planera några turer i helgen. Vill du vara med? Jag vill gärna. Det är alltid roligare att utforska tillsammans. Lektion 15. Mindfulness är viktigt. God morgon, Anna. Jag har funderat på sätt att hantera stress på sistone. Hej John, jag förstår verkligen. Jag gillar också att meditera och träna mindfulness för att minska stress. Det är ett bra tillvägagångssätt. Hur ofta mediterar du? Jag försöker meditera varje dag, även om det bara är i 10 minuter. Hur är det med dig? Jag är inte konsekvent ännu, men jag vill börja. Har du några tips för nybörjare? Definitivt. Börja med korta pass och fokusera på din andning. Det låter hanterbart. Använder du några appar för guidad meditation? Ja. Det finns några fantastiska appar som erbjuder olika typer av meditation. Jag ska kolla upp dem. Har du märkt några förändringar sedan du började? Helt klart. Jag känner mig lugnare och mer fokuserad under hela dagen. Det är inspirerande. Det vill jag gärna uppleva. Kanske jag provar det idag. Lektion 16. Home sweet home. Hej Anna, jag är så exalterad över att inreda vårt nya hem. Hej John, jag också. Vad ska vi börja med dekorationen? Jag tycker att vi ska börja med vardagsrummet. Det är hjärtat i hemmet. Bra idé. Vilket tema har du tänkt för vardagsrummet? Jag funderar på ett mysigt, varmt tema med mjuka färger och många kuddar. Det låter inbjudande. Jag älskar att lägga till personliga detaljer som foton och konst. Ja, vi skulle kunna skapa en gallerivägg med våra favoritbilder. Jag älskar den idén. Vad sägs om växter för att lägga till lite grönska? Absolut. Växter kan verkligen liva upp ett utrymme. Har du några favoriter? Jag älskar sukulenter. De har lite underhåll och ser söta ut. Bra val. Låt oss göra en lista över allt vi behöver för att komma igång. Lektion 17. Furry friends. Hej Anna, visste du att det finns några herrelösa katter som hänger hos min granne? Hej John, verkligen. Vad gör din granne åt dem? Han låter dem stanna för att de håller mössen borta.
Det är ganska smart. Det är en win-win situation. Tycker du att katterna är vänliga? Vissa är det, men andra är lite blyga. De är mer som väktare av gården. Det är intressant. Jag har hört att katter kan vara bra för skadedjursbekämpning. Absolut. Dessutom lägger de lite charm till grannskapet. Definitivt. Tror du att din granne matar dem? Jag misstänker att han gör det särskilt under kallt väder. Det är lite sött. Det är det. Herrelösa djur kan verkligen få en plats att kännas levande. Sann. Jag tycker att det visar på vänlighet att låta dem stanna. Gillar du katter? Jag älskar dem. De är så oberoende men ändå tillgivna. Exakt. Jag tycker om att se dem leka på gården. Lektion 18. Transferservice. God morgon, Anna. Har du någonsin tagit en pendelservice till flygplatsen? Hej John. Ja, det har jag. Det brukar vara bekvämt. Planerar du en resa? Men jag undrar, finns det några begränsningar för antalet passagerare som bussen kan ta emot? Bra fråga. De flesta skyttlar har en bestämd kapacitet, särskilt under hektiska tider. Det är vettigt. Det är viktigt att boka en plats i förväg, eller hur? Absolut. Det kan bli trångt, särskilt under helgdagar. Hur tidigt tror du att vi ska anlända innan vår skyttel går? Jag skulle rekommendera minst 15 till 30 minuter tidigt, bara för säkerhets skull. Det är en bra idé. Föredrar du pendeltrafik framför taxi? Ja, oftast. De är ofta mer ekonomiska, särskilt för grupper. Jag håller med. Dessutom är det trevligt att dela resan och träffa nya människor. Lektion 19. Drömdestination. Hej Anna, har du hört talas om den vackra europeiska staden Prag? Hej John. Jag har alltid velat besöka Prag. Vad tycker du om det? Arkitekturen är fantastisk. De gamla byggnaderna har så mycket historia. Jag älskar det också. Karlsbron ser pittoresk ut, eller hur? Ja, och utsikten från slottet är hisnande. Har du sett bilder? Jag har. Staden ser ut som en saga. Jag kan tänka mig att gå genom gatorna. Det skulle vara fantastiskt att utforska de lokala kaféerna och prova traditionell mat. Absolut. Jag skulle älska att smaka på äkta tjeckisk gulasch. Det låter läckert. Vad mer skulle du vilja se när du är där? Jag skulle vilja besöka den astronomiska klockan. Det verkar så fascinerande. Det är det verkligen. Prag är full av överraskningar. Vi borde planera en resa tillsammans. Lektion 20. Att hitta balans. Hej Anna, hur lyckas du avsätta tid för fritidsintressen eller umgänge? Hej John. Det kan vara utmanande. Jag försöker planera min vecka i förväg. Det är smart. Jag har försökt planera veckohäng med vänner. Det låter kul. Vilka aktiviteter har du i åtanke? Jag funderade på spelkvällar och kanske lite utomhusaktiviteter också. Utomhusaktiviteter låter uppfriskande. Har du någon favoritsport? Jag tycker om att vandra. Det är ett bra sätt att koppla av och få kontakt med naturen. Vandring är fantastiskt. Jag älskar hur det rensar mitt sinne. Går du ensam eller med vänner? Jag brukar bjuda in vänner,
men ibland njuter jag av solovandringar för lugnets skull. Det är vettigt. Det är skönt att ha den balansen. Hur ofta går du? Jag försöker gå minst 2 gånger i månaden. Hur är det med dig? Jag siktar på en gång i veckan. Det håller mig pigg under veckan som kommer. Det är en bra rutin. Jag borde försöka vara mer konsekvent som du. Lektion 21. Öppen konversation. God morgon, Anna. Om du har några frågor, fråga mig gärna. Hej John, jag uppskattar det. Jag har varit nyfiken på ditt nya projekt. Säker. Jag jobbar på en gemensam trädgård. Det är spännande. Det låter underbart. Vad är målet med trädgården? Vi vill främja hållbarhet och föra människor samman. Jag älskar den idén. Hur kan människor engagera sig? Vi anordnar volontärdagar och workshops om trädgårdsskötsel. Det är ett bra sätt att utbilda andra. Jag hjälper gärna till. Fantastisk. Jag meddelar dig datumen när vi har slutfört dem. Perfekt. Jag ser fram emot det. Trädgårdsarbete kan vara så givande. Absolut. Det är ett bra sätt att njuta av naturen och träffa nya människor. Lektion 22. Hälsosamma vanor. Hej Anna, jag har försökt träna regelbundet. Hur är det med dig? Hej Johan, kul att höra. Jag har också fokuserat på min kondition på sistone. Vilken typ av övningar gillar du? Jag älskar jogging och yoga. De håller mig både i form och avslappnad. Det är utmärkta val. Jag har försökt blanda in styrketräning också. Det är viktigt. Det hjälper till att bygga muskler och ökar ämnesomsättningen. Ja, har du märkt några förändringar sedan du började din rutin? Definitivt. Jag känner mig piggare och mitt humör har förbättrats. Det är inspirerande. Jag skulle kunna använda lite motivation. Några tips? Att sätta upp små mål kan hjälpa. Fira varje prestation, oavsett hur liten. Bra råd. Jag ska börja sätta upp några uppnåeliga mål för mig själv. Lektion 23. Jobbansökningar. Hej Anna, jag har uppdaterat mitt CV på sistone. Har du några tips? Hej John. Ja, se till att skräddarsy ditt CV och personliga brev till varje jobbansökan. Det är en bra poäng. Hur brukar du anpassa din? Jag fokuserar på de specifika kompetenser och erfarenheter som matchar arbetsbeskrivningen. Smarta. Tror du att det är användbart att inkludera nyckelord från jobbannonsen? Absolut. Det visar arbetsgivaren att du förstår deras behov. Jag har också hört att formatering spelar roll. Har du en föredragen stil? Jag gillar en ren, professionell layout som är lätt att läsa. Punktlistor fungerar bra. Bra idé. Hur långt ska mitt CV vara? Helst en sida för mindre upplevelse, men 2 sidor är okej om du har mer att visa upp. Det är vettigt. Ska jag inkludera referenser på mitt CV? Det är bäst att ange referenser tillgängliga på begäran istället för att lista dem direkt. Jag förstår. Tack för vägledningen, Anna. Jag känner mig mer självsäker nu. Lektion 24. Globala frågor. God morgon, Anna. Visste du att i vissa delar av världen kan människor arresteras och fängslas under långa perioder utan några brottsanklagelser? Hej John. Ja,
Det är ett allvarligt problem. Det är chockerande hur vissa regeringar fungerar. Det är det verkligen. Vad tror du orsakar sådana metoder? Jag tror att det ofta beror på bristande respekt för mänskliga rättigheter och friheter. Det är sant. Det är alarmerande hur människors liv kan påverkas av politiska situationer. Definitivt. Många oskyldiga individer lider på grund av hårda lagar och policyer. Har du läst om några specifika fall som stack ut för dig? Ja, jag läste om aktivister som fängslades bara för att de uttalat sig mot regeringen. Det är otroligt orättvist. Det får mig att uppskatta våra friheter ännu mer. Samma här. Det är viktigt att öka medvetenheten och stödja de drabbade. Absolut. Vi bör alltid förespråka rättvisa och mänskliga rättigheter globalt. Lektion 25. Färgval. Hej Anna, jag har funderat på att måla mitt rum. Har du några färgförslag? Hej John. Du kan välja olika nyanser som mörkt eller ljusblått. Jag älskar blått. Hur tror du att stämningen skulle vara med de färgerna? Mörkblått kan skapa en lugn och mysig atmosfär medan ljusblått känns uppfriskande och öppet. Det är en stor skillnad. Vilken föredrar du till sovrummet? Jag skulle luta mig mot ljusblått för en avkopplande atmosfär. Det känns lugnt. Jag håller med. Tror du att det skulle fungera att lägga till en accentvägg? Ja. En accentvägg kan ge karaktär. Kanske en mörkare nyans för kontrast. Det låter trevligt. Jag skulle också kunna slänga in några vita möbler för balans. Perfekt val. Vitt går bra med blått och lyser upp utrymmet. Jag ser fram emot att komma igång. Tack för ditt tips, Anna. Lektion 26. Åldrande tankar. Hej Anna, är du orolig för att bli äldre? Hej John. Ja, jag är rädd att åldras och att förlora min energi. Jag förstår det. Ibland tänker jag på hur jag skulle kunna förbli ungdomlig. Exakt. Jag oroar mig för att hänga med i alla mina aktiviteter när jag åldras. Har du funderat på hur du kan behålla din energi? Jag har hört att regelbunden motion och en hälsosam kost kan hjälpa. Det är sant. Att hålla sig aktiv gör verkligen skillnad. Vilken typ av övningar tycker du är bäst för att hålla sig i form? Jag tror att en blandning av konditionsträning och styrketräning är effektivt. Låter bra. Jag borde börja lägga in fler styrkepass. Definitivt. Dessutom kan flexibilitetsövningar som yoga också hjälpa. Ja. Det är viktigt att hålla våra kroppar flexibla när vi åldras. Jag tror att det är viktigt att ha ett positivt tänk på åldrandet. Lektion 27. Vallet Wonders. Hej Anna, har du en favorittyp av plånbok? Hej John. Jag har faktiskt en mängd olika plånböcker. Det är kul att byta upp dem. Det låter bra. Jag funderar på att skaffa en liten plånbok för bekvämlighets skull. Små plånböcker är perfekta för minimalism. Vill du ha en endast för kort? Ja, jag vill ha något kompakt som lätt får plats i fickan. Jag förstår. Har du tittat på några specifika stilar? Jag har sett några snygga läderalternativ som ser snygga ut. Läder är tidlöst. Det ger också en touch av elegans.
Exakt. Föredrar du plånböcker i läder eller tyg? Jag lutar mig mot tyg för avslappnade utflykter, men läder för formella evenemang. Bra idé. Mångsidighet är nyckeln. Har du någon favoritfärg på plånböcker? Jag gillar klassiska färger som svart eller brunt. De går med allt. Sann. Jag kanske går för en mörkblå. Det är unikt, men subtilt. Lektion 21. Nose in transition. God morgon, Anna. Har du funderat på framtidens tidningar? Hej John. Ja, jag undrar om elektroniska tidningar kommer att ersätta papperstidningar. Det är ett intressant ämne. Jag tror att digitala tidningar blir mer populära. Absolut. De är bekväma och tillgängliga var du än går. Sann. Dessutom kan de uppdateras direkt, vilket är en stor fördel. Exakt. Men tror du att folk kommer att sakna känslan av papper? Jag tror att vissa kommer. Det är något speciellt med att hålla en fysisk tidning. Jag håller med. Upplevelsen är annorlunda, men bekvämligheten vinner ofta. Rätt. Föredrar du personligen att läsa nyheter online eller på papper? Jag föredrar online för dagliga nyheter, men jag njuter av söndagstidningar med kaffe. Det låter härligt. Det är en trevlig ritual. Kanske båda kan samexistera. Det är möjligt. Vissa människor uppskattar båda formaten av olika anledningar. Det ska bli intressant att se hur det utvecklas under åren. Lektion 29. Vardagsrumslayout. Hej Anna, jag funderade på att ordna om hörnet i vardagsrummet. Hej John. Det låter bra. Vilka förändringar har du i åtanke? Jag vill skapa en mysig läskrok där. Kanske lägga till en stol och några hyllor. En läshörn vore perfekt. Men hur ska vi förklara syftet med varje föremål? Bra fråga. Vi skulle kunna märka hyllorna med kategorier som skönlitteratur och facklitteratur. Det är en kreativ idé. Det kommer att göra det lättare att hitta böcker också. Exakt. Jag tänkte också lägga till några växter för en fräsch touche. Växter skulle ge liv till utrymmet. Vilka överväger du? Jag tänker på sukkulenter. De är lite underhållsfria och ser bra ut. Bra val. De finns också i olika former och färger. Sann. Jag kan inte vänta på att se hur allt hänger ihop. Lektion 30. Ljudnivåer. God morgon, Anna. Vad tycker du om musikvolymen här? Hej John. Jag förstår. Det är lite högt för min smak just nu. Jag håller med. Låt mig kolla om vi har några tillgängliga tysta alternativ. Det skulle vara till hjälp. Ibland skapar mjukare musik en bättre atmosfär. Exakt. Har du någon favoritgenre när du vill ha det tyst? Jag älskar akustisk eller klassisk musik för en lugnande atmosfär. Bra val. Jag tycker också att instrumental musik är riktigt avkopplande. Ja. Det låter dig fokusera utan distraktioner. Låt mig se om jag kan hitta en bra spellista för oss. Fantastisk. Jag ser fram emot en lugnare miljö. Jag ska se till att hitta något som passar stämningen perfekt. Lektion 31. Februari fakta. Hej Anna, visste du att februari är årets andra månad? Hej John.
Ja, och det är intressant att det också är den kortaste månaden. Rätt. Den har bara 28 dagar förutom underskottår då. Den har 29. Exakt. Och även om den är kort känns det som att vintern fortfarande hänger kvar. Det är sant. När februari kommer känns det ofta ganska kyligt. Jag älskar vintern, men jag ser också fram emot våren. Samma här. Det är trevligt att se blommor blomma efter en lång vinter. Ja. Har du några favoritaktiviteter i februari? Jag tycker om att mysa med varma drycker och läsa under den här månaden. Det låter härligt. Jag gillar att titta på film när det snöar ute. Perfekt plan. Februari må vara kort, men den har sin mysiga charm. Lektion 32. Avbokningsavgifter. Hej Anna, jag kollade mina restplaner. Om min ankomst är inom avbokningsperioden, tror du att det kan tillkomma en mindre avgift? Hej John. Ja, vanligtvis. Om du avbokar inom en viss tidsram sänks avgifterna. Det är bra att veta. Har du någonsin behövt avboka en resa? Jag har. Det är alltid ett krångel, men att förstå policyerna hjälper. Exakt. Vad rekommenderar du att leta efter i avbokningsreglerna? Leta efter flexibla alternativ och se till att kontrollera de specifika tidsramarna. Smart. Finns det några företag du litar på för flexibla bokningar? Jag har haft goda erfarenheter av de som erbjuder gratis avbokning upp till en dag innan. Det låter bekvämt. Det gör reseplaneringen mindre stressig. Absolut. Det är skönt att ha sinnesfrid när du bokar. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke för min nästa resa. Lektion 33. E-handelsinsikter. God morgon, Anna. Har du följt e-handelsbranschen på sistone? Hej John. Ja, jag har faktiskt hållit ett öga på det. Det är fascinerande. Jag håller med. Tillväxten av näthandel är imponerande. Vad fascinerar dig mest? Jag är nyfiken på hur företag förbättrar kundupplevelsen. Det är en bra poäng. Personliga shoppingupplevelser gör stor skillnad. Exakt. Jag älskar när webbplatser rekommenderar produkter baserat på mina tidigare köp. Samma här. Det känns som att de verkligen förstår mina preferenser. Och bekvämligheten med att handla hemifrån är oslagbar. Absolut. Tror du att fysiska butiker kommer att överleva denna trend? Jag tror att de kommer att göra det, men de måste anpassa sig och erbjuda unika upplevelser. Det är vettigt. Det ska bli intressant att se hur branschen utvecklas vidare. Lektion 34. Utforska idéer. Hej Anna, jag hörde att du har några spännande idéer på sistone. Hej John. Ja, det har jag. Vad specifikt skulle du vilja utforska? Jag är nyfiken på de nya hållbara metoderna du nämnde. Bra val. Jag är verkligen intresserad av hur företag kan minska avfallet. Det är ett viktigt ämne. Har du sett några företag göra det bra? Ja. Vissa märken använder återvunnet material för sina produkter. Imponerande. Hållbarhet blir definitivt en prioritet för många. Absolut. Konsumenter är mer medvetna om sina val nu. Tror du att denna trend kommer att fortsätta växa? Jag tror det.
Människor värdesätter allt mer miljövänliga alternativ. Jag hoppas det. Det är spännande att tänka på de positiva förändringarna som ligger framför oss. Lektion 35. Teamframgång. Hej Anna, jag känner mig optimistisk inför vårt projekt. Överens om att vi kan nå våra mål tillsammans. Hej John. Jag delar ditt förtroende. Jag tror att vi har en stark plan på plats. Absolut. Med allas ansträngningar är jag övertygad om att vi kommer att lyckas idag. Ja. Och samarbete ökar verkligen våra chanser till framgång. Tror du inte? Definitivt. Att dela idéer gör vårt tillvägagångssätt mer effektivt. Exakt. Jag älskar hur vi kan studsa idéer från varandra. Det inspirerar verkligen till kreativitet. Har du funderat på några specifika strategier? Jag tänkte att vi kunde fokusera på våra styrkor och dela upp uppgifterna därefter. Det är en bra idé. Att utnyttja våra styrkor hjälper oss att arbeta mer effektivt. Rätt. Och vi bör hålla kommunikationen öppen för att hantera alla utmaningar. Helt klart. Regelbundna incheckningar kan hjälpa oss att hålla oss på rätt spår. Lektion 36. Modefynd. God morgon, Anna. Jag såg den där klänningen du nämnde. Det framhäver verkligen din mage vackert. Hej John. Det låter bra. Jag är glad att du märkte det. Jag tror att det skulle se fantastiskt ut på dig. Planerar du att prova den? Ja, jag ska definitivt prova några och se hur de passar. Det är det bästa sättet att ta reda på. Har du en färg i åtanke? Jag lutar mot något ljust, kanske rött eller turkost. De färgerna skulle verkligen poppa. Jag slår vad om att de kommer att se fantastiska ut. Tack. Jag vill ha något som får mig att känna mig trygg. Självförtroende är nyckeln. Dessutom kan tillbehör göra stor skillnad. Sann. Jag ska leta efter några söta tillbehör som matchar. Låter som en rolig shoppingtur. Jag kan inte vänta med att se vad du väljer. Lektion 37. Produktkvalitet. Hej Anna, har du kollat kvaliteten på produkterna de levererar? Hej John. Ja, det har jag. Jag har haft en positiv upplevelse hittills. Det är betryggande. Det är viktigt att ha pålitliga produkter. Absolut. Jag uppskattar när företag håller hög standard. Tror du kvalitet påverkar kundlojaliteten? Definitivt. Människor är mer benägna att återvända om de litar på produktkvaliteten. Exakt. Det bygger ett starkt varumärkesrykte. Jag tror också att transparens kring produktsourcing hjälper till att bygga förtroende. Helt klart. Att veta var produkterna kommer ifrån ger mervärden. Jag är glad att vi båda värdesätter kvalitet i våra inköp. Det gör verkligen skillnad i vår totala tillfredsställelse. Lektion 38. Morgonritualer. Hej Anna, jag tog en snabb dusch och nu njuter jag av en kopp kaffe. Hej John. Det låter imponerande. Kaffe ökar verkligen din energi, eller hur? Absolut. Det är mitt favoritsätt att kickstarta dagen. Har du en morgonrutin? Det gör jag. Jag brukar börja med några stretchningar och sedan ta en smoothie. Det låter uppfriskande. Vad lägger du i din smoothie? Jag tillsätter spenat, banan och mandelmjölk. Det är nyttigt och gott. Bra val. Det borde jag försöka.
Jag brukar bara äta kaffe och rostat bröd. Att blanda ihop, det kan vara kul. Har du funderat på att lägga till frukt till din frukost? Det har jag inte, men det låter bra. Det skulle tillföra lite smak och vitaminer. Exakt. Variation är nyckeln till en hälsosam kost. Vilken är din favoritfrukt? Jag älskar bär. De är söta och perfekta i smoothies eller på havregryn. Bär är fantastiskt. De är också fulla av antioxidanter. Jag känner mig inspirerad att testa en ny frukost imorgon. Lektion 39. Sushi-äventyr. Hej Anna, jag har funderat på att göra sushi hemma. Hej John. Det låter som ett roligt äventyr. Tror du att det blir svårt att göra sushirullarna? Jag är inte säker. Jag har sett några tutorials, men det ser lite knepigt ut. Det kan vara utmanande, men övning ger färdighet. Vilken typ av sushi vill du testa? Jag tänkte börja med enkla gurkrullar. Det är en bra idé. Gurkrullar är uppfriskande och lätta att göra. Exakt. Jag vill få kläm på att rulla innan jag provar mer komplexa fyllningar. Smart upplägg. Har du samlat ihop alla ingredienser än? Inte än. Jag behöver få sushi-risenori och lite färska grönsaker. Glöm inte sojasåsen för doppning. Det ger en fin smak. Bra poäng. Jag är exalterad över att komma igång med denna sushi-tillverkningsresan. Lektion 40. Växtbaserade val. Hej Anna, jag har undersökt alternativ dedikerade till veganska och växtbaserade produkter. Hej John. Det är perfekt. Jag älskar när varumärken fokuserar på hållbarhet och hälsa. Jag också. Jag tror att det är bra för miljön och vår hälsa. Exakt. Jag har försökt att införliva mer växtbaserade måltider i min kost. Det låter intressant. Vilka rätter har du testat nyligen? Jag gjorde en läcker chickacurry och lite grönsaksröra. Mumse. De låter näringsrika och mättande. Har du något växtbaserat favoritrecept? Jag tycker verkligen om att göra Lins tacos. De är smakrika och lätta att tillaga. Lins tacos. Jag har inte provat dem än. Jag skulle älska receptet. Jag skickar den till dig. Det är en folklust, även för icke-veganer. Jag kan inte vänta med att ge det ett försök. Att utforska växtbaserade måltider är så spännande. Lektion 41. Festplaner. Hej Anna, jag planerar en liten fest hos mig i helgen. Hej John. Det låter spännande. Hur många personer bjuder du in? Jag tänker på 8 vänner. Jag vill att det ska vara mysigt och roligt. Perfekt nummer. Har du några speciella teman eller aktiviteter planerade? Jag funderade på en spelkväll. Det kan bli kul med rätt spel. Det är en bra idé. Vilka spel har du i åtanke? Jag tänkte på brädspel och kanske lite kortspel också. Bra val. Brädspel kan verkligen föra alla samman. Exakt. Dessutom ska jag förbereda lite snacks och drycker för att hålla energin uppe. Låter som en plan. Behöver du hjälp med förberedelserna? Jag skulle kunna använda en hand med mellanmålen. Vill du ta med något? Säker. Jag kan göra en läcker dipp och ta med chips. Fantastisk. Det blir säkert en hit.
Jag kan inte vänta på att det ska hända. Lektion 42. Lokal sightseeing. God morgon, Anna. Jag letar efter rekommendationer för sightseeing i detta område. Hej John. Säker. Har du besökt det lokala museet än? Inte än. Vad är speciellt med det? Den visar upp vår stads historia tillsammans med några fantastiska konstutställningar. Det låter fascinerande. Några andra ställen du skulle föreslå? Definitivt. Den botaniska trädgården är vacker och perfekt för en promenad. Jag älskar trädgårdar. De måste vara fina den här tiden på året. Det är det. Du kan njuta av blommorna och den fridfulla atmosfären. Låter som ett bra sätt att koppla av. Vad sägs om lokala attraktioner? Fyren är ett måste. Det erbjuder fantastisk utsikt över kusten. Jag skulle gärna se det. Tack för bra förslag. Lektion 43. Island Deligt. Hej Anna, har du hört talas om en som är känd för sina hummersupper? Hej John. Ja, det har jag. Det är känt för sina utsökta skaldjur. Jag har fått höra att hummen har en kulinarisk upplevelse. Absolut. Turister kan också besöka många pittoreska små fiskebyar. Dessa byar måste ha charmig atmosfär. Har du besökt någon? Jag gick förra sommaren. Landskapet var hisnande och maten var spektakulär. Låter fantastiskt. Det vill jag gärna uppleva. Några tips på restauranger. Det finns en härlig plats precis vid havet som serverar nyfångad hummer. Perfekt. Jag ska se till att kolla upp det när jag besöker. Du kommer inte ångra det. Det är en av dessa oförglömliga upplevelser. Jag kan inte vänta med att prova det. Tack för tipsen. Lektion 44. Kommentarer och bekymmer. Hej Anna, jag lämnade en kommentar till den artikeln vi diskuterade. Det kan bli mycket bättre. Hej John. Jag såg det. Vad tyckte du saknades? Jag var inte säker på om han syftade på läsesalen eller världen i allmänhet. Det är en bra poäng. Tydlighet är viktigt i skrift. Gav han några exempel? Han nämnde några punkter, men de kändes vaga. Mer detaljer skulle ha hjälpt. Exakt. Människor uppskattar specifik information. Det gör en starkare inverkan. Rätt. Vad tror du att han skulle kunna göra för att förbättra sin skrivstil? Kanske kunde han använda ett mer engagerande språk och ställa frågor för att väcka eftertanke. Bra idé. Frågor kan verkligen locka läsare. Det får dem att tänka. Ja. Dessutom kan en personlig touch göra innehållet relaterbart. Jag håller med. Att lägga till personliga erfarenheter kan förbättra kontakten med publiken. Lektion 45. Korrekt etikett. God morgon Anna. Jag har funderat på rätt etikett när jag försöker få någons uppmärksamhet. Hej John. Det är ett viktigt ämne. Vad har du i åtanke? Jag tror att om du behöver avbryta någon bör du säga ursäkta först. Absolut. Det är artigt och visar respekt för den andra personens konversation. Exakt. Har du någonsin varit i en situation där någon avbröt dig? Ja, det kan kännas ganska oförskämt om de inte erkänner dig först. Rätt. Allt handlar om att ta hänsyn.
Tror du också att kroppsspråket är viktigt? Definitivt. Icke-verbala signaler kan förmedla mycket, som en mild våg eller ögonkontakt. Bra poäng. Det kan göra interaktionen smidigare och mer vänlig. Jag håller med. Bra kommunikation är nyckeln till att förstå varandra bättre. Helt klart. Jag kommer att ha det i åtanke i sociala situationer. Lektion 46. Vandringsäventyr. Hej Anna, jag har funderat på att snart gå på vandring. Hej John. Att vandra låter också kul. Vilka berg funderar du på? Jag tänkte på Blue Ridge Mountains. De har vackra stigar. Åh, jag älskar dem. Utsikten är hisnande, särskilt på hösten. Exakt. Har du någon favoritled där? Ja, avsnittet Appalachian Trail är fantastiskt. Det är utmanande men givande. Det låter perfekt. Jag tycker om en bra utmaning. Hur långt är det spåret? Det är cirka 10 mil, men du kan också välja kortare sträckor. Jag kanske börjar med en kortare för att få en känsla för det. Smart val. Se till att packa mycket vatten och snacks. Jag ska. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på stigarna och njuta av naturen. Lektion 47. Solenergilösningar. Hej Anna, jag har funderat på att byta till solenergi för mitt hem. Hej John. Det är en bra idé. Solenergi är ren och hållbar. Exakt. Jag älskar att det minskar mitt koldioxidavtryck. Har du övervägt det? Jag har. Det är en smart investering, särskilt med stigande elkostnader. Sann. Dessutom finns det ofta statliga incitament för att använda förnybar energi. Ja, det kan verkligen hjälpa till att kompensera för de initiala kostnaderna. Har du undersökt några företag? Jag tittade på några lokala företag med bra recensioner. Jag vill vara säker på att jag väljer klokt. Det är klokt. Det är viktigt att hitta pålitliga leverantörer. Har du funderat på installationsalternativ? Jag överväger ett leasingalternativ för att minska på förskottsutgifterna. Det låter praktiskt. Leasing kan vara ett bra sätt att lätta på solenergi. Jag håller med. Jag är glad över att göra denna förändring för en mer hållbar framtid. Lektion 48. Framtidsambitioner. God morgon, Anna. Jag har reflekterat över min framtid på sistone. Hej John. Några framtidsplaner i åtanke? Ja, jag har funderat på att starta eget företag. Det låter spännande. Vilken typ av affär tänker du på? Jag vill öppna ett café som fokuserar på hälsosamma och ekologiska alternativ. Det är en fantastisk idé. Hälsosamma kaféer blir allt populärare. Exakt. Jag tror att det finns en efterfrågan på färsk, näringsrik mat i vårt område. Har du funderat på platsen ännu? Jag tittar på en plats nära parken. Det skulle locka mycket gångtrafik. Det är ett utmärkt val. Folk älskar att äta nära parker. Vad är din tidslinje? Jag hoppas kunna lansera inom nästa år om allt går smidigt. Lektion 49. Snabba svar. Hej Anna, jag fick ett erbjudande om ett nytt jobb men de begärde ett svar inom en vecka. Hej John. Det är spännande. Har du tagit ett beslut än? Inte än. Jag väger för- och nackdelar med positionen.
Det är smart. Vilka är de viktigaste faktorerna du överväger? Lönen är bra, men jag tänker också på balansen mellan arbete och privatliv. Det är viktigt. En bra balans kan göra stor skillnad i din lycka. Jag håller med. Jag vill också säkerställa att företagskulturen passar mig. Definitivt. En positiv miljö är nyckeln till arbetstillfredsställelse. Jag planerar att nå ut till nuvarande anställda för deras insikter. Det är en bra idé. Att skaffa förstahandskonton kan hjälpa dig att göra ett bättre val. Jag hoppas kunna slutföra mitt beslut snart, tiden tickar. Lektion 50. Plantäventyr. Hej Anna, visste du att vissa insekter äter bladen från min mammas växter? Hej John. Verkligen. Det låter jobbigt. Vilken typ av Mest insekter? larver och skallbagar. De kan göra en hel röra. Jag kan tänka mig. Gör din mamma något för att skydda sina växter? Ja, hon använder naturliga botemedel som neemolja för att hålla dem borta. Det är smart. Det är bra att använda naturliga metoder istället för starka kemikalier. Exakt. Hon odlar också grönsaker i sin trädgård. Det är så givande. Vilken typ av grönsaker odlar hon? Hon har tomater, paprika och till och med några örter som basilika. Färska örter är det bästa. De ger så mycket smak till rätter. Helt klart. Dessutom är det trevligt att ha egenodlade grönsaker för matlagning. Jag älskar det. Trädgårdsskötsel i hemmet har så många fördelar, eller hur? Absolut. Det är hälsosamt, hållbart och en stor hobby. Lektion 51. Historiska perspektiv. God morgon, Anna. Jag läste om hur dömda behandlades förr. Hej John. Det låter spännande. Vad fick du reda på? Eftersom de dömda tekniskt sett var under en dödsdom var det liten oro för att göra dem bekväma. Det är chockerande. Det är svårt att tro att de mötte så svåra förhållanden. Jag vet. Många utsattes för hårt arbete utan hänsyn till deras välbefinnande. Det är en stark påminnelse om hur rättssystemen har utvecklats över tiden. Exakt. Vissa reformer började ta form i slutet av 1800-talet. Ja, det var en vändpunkt för fängelsereformen och mänskliga rättigheter. Jag undrar hur opinionen påverkade dessa förändringar då. Förmodligen mycket. Samhällssyn spelar en enorm roll för att utforma lagar och behandling. Det är fascinerande att tänka på hur historien påverkar vårt nuvarande rättssystem. Lektion 52. Uppkomsten av kvinnoidrott. Hej Anna, har du hört talas om kvinnoidrottens framväxt på 1970-talet? Hej John. Ja, det var en betydande era. Vad utlöste förändringen? En av drivkrafterna var passagen av titel EX i USA. Titel 9 var avgörande. Det bidrog till att säkerställa lika möjligheter inom utbildning och idrott. Absolut. Det öppnade dörrar för många kvinnliga idrottare att tävla på en högre nivå. Det är inspirerande. Vilka var några av banbrytarna under den tiden? Idrottare som Billie Jean King och Nancy Lopez gjorde enorma effekter på kvinnors sport. Det gjorde de verkligen. Deras prestationer banade väg för kommande generationer. Exakt.
Den fart som togs på 70-talet fortsätter att påverka kvinnoidrotten idag. Det är fantastiskt att se hur långt damfriidrotten har kommit sedan dess. Helt klart, tillväxten i synlighet och stöd är anmärkningsvärt. Lektion 53. Kulturella reflektioner. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur vi ibland avundas fransmän, tyskar eller amerikaner? Hej John. Ja, det har jag. Deras namn är inte knutna till samma historiska bagage som vårt. Exakt. Det får mig att undra hur det påverkar deras identitet och kultur. Jag tror att det ger dem ett annat perspektiv på nationalism och stolthet. Rätt. De firar sin historia utan samma nivå av komplexitet. Det är spännande. Tror du att det påverkar deras internationella relationer? Definitivt. En mindre komplicerad historia kan leda till mer rak diplomati. Jag håller med. Det är fascinerande hur historien formar vår världsbild. Absolut. Jag kommer ofta på mig själv med att önska att vi kunde närma mig saker med ett nytt perspektiv. Ja. Det handlar väl om att lära av det förflutna samtidigt som man går framåt, eller hur? Helt klart. Det är en delikat balansgång mellan att hedra historien och att omfamna framtiden. Lektion 54. Fitnessresa. God morgon, Anna. Jag har funderat på hur viktigt det är att ha en balanserad träningsrutin. Hej John. Det är sant. En bra rutin bör vara runt 1,5 timme, eller hur? Ja, inklusive uppvärmning och nedkylning. Det hjälper verkligen till att förebygga skador. Absolut. Vilka typer av övningar inkluderar du i din rutin? Jag gillar en blandning av konditionsträning och styrketräning. Håller saker intressant. Det låter bra. Jag tycker om yoga som en del av min rutin för flexibilitet. Yoga är fantastiskt. Det bygger inte bara flexibilitet utan hjälper också till med avslappning. Exakt. Det är viktigt för mental hälsa också. Har du provat det? Jag har. Jag tycker att det är uppfriskande efter en lång dag. Det är det verkligen. Att balansera olika typer av övningar är nyckeln till övergripande kondition. Jag kunde inte hålla med mer. Det håller dig motiverad och engagerad i din träningsresa. Lektion 55. Ny början. Hej Anna, jag är verkligen exalterad över de kommande förändringarna i mitt liv. Hej John. Det är häftigt. Vad händer? Saker och ting kommer att bli så annorlunda. Jag börjar på ett nytt jobb och flyttar till en ny stad. Wow. Det låter som ett stort äventyr. Är du nervös? Lite, men jag är exalterad eftersom jag kommer att träffa så många nya människor. Det är den bästa delen. Att skapa nya kontakter kan leda till fantastiska upplevelser. Jag håller med. Jag ser fram emot att utforska nya platser och kulturer. Det är en fantastisk möjlighet att växa och lära sig. Har du gjort några planer än? Ja, jag vill gå med i lokala grupper och delta i evenemang för att träffa människor. Det är ett smart drag. Det hjälper dig att bosätta dig och få vänner snabbt. Absolut. Att omfamna förändring är nyckeln till ett tillfredsställande liv, tycker du inte? Lektion 56. Shoppingstrategier. Hej Anna, jag brukar hellre handla på kvällarna. Hur är det med dig? Hej John. Jag gillar att shoppa på morgonen när det är mindre trångt. Det är perfekt. Jag tycker dock att kvällarna är mer avkopplande.
Några tips för en smidig shoppingupplevelse. Definitivt. Det hjälper att göra en lista innan du går. På så sätt glömmer du ingenting. Bra idé. Jag glömmer ofta mina huvudsaker utan en lista. Testa också att handla på vardagar om du kan. Butikerna är vanligtvis mindre upptagna. Det gillar jag. Det gör hela upplevelsen roligare. Dessutom kan du ta dig tid att titta på allt utan att känna dig förhastad. Exakt. Och det är då du hittar de dolda pärlorna i butikerna. Ja. Det är också trevligt att prata med personalen när det är tystare. De kan ge användbara råd. Jag ska ha det i åtanke. Shopping ska vara roligt och inte krångligt. Lektion 57. Plant shopping adventure. God morgon, Anna. Låt oss gå till växtaffären idag. Hej John. Visst, jag behöver några inomhusväxter till min lägenhet. Det låter bra. Inomhusväxter kan verkligen lysa upp ett utrymme. Det gör det. Dessutom hjälper de till att rena luften. Har du någon i åtanke? Jag funderar på att skaffa en ormplanta. De är lite underhållsfria och snygga. Bra val. Jag kanske får en fredslilja. De blommar vackert och är lättskötta. Jag älskar fredsliljor. De signalerar också när de behöver vatten, det är praktiskt. Exakt. Det är en trevlig påminnelse om att hålla dem friska. Är du intresserad av någon specifik typ av växt för ditt utrymme? Jag vill ha en blandning av lummiga växter och några blommande för variation. Det låter perfekt. Låt oss hitta de bästa i butiken idag. Lektion 58. Att förespråka förändring. Hej Anna, har du tänkt på den mänskliga tragedin som orsakas av vissa vapen? Hej John. Ja, det är hjärtskärande. Vad tänker du på? Det är därför jag ville förminska min roll i arbetet för ett världsomspännande förbud mot dessa vapen. Det är beundransvärt. Att minska skadorna bör vara en prioritet för alla. Exakt. Det är avgörande att öka medvetenheten om vilken inverkan dessa vapen har på oskyldiga liv. Jag håller med. Utbildning spelar en stor roll när det gäller att förespråka förändring. Ja, att engagera sig i diskussioner och dela information kan hjälpa till att byta perspektiv. Helt klart. Det är viktigt att förena röster för att driva på för politik som skyddar liv. Varje liten åtgärd räknas och tillsammans kan vi göra skillnad. Absolut. Jag är glad att vi har dessa samtal. De är avgörande för framsteg. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fortsätta arbeta för en bättre framtid för alla. Lektion 59. Resor. Hej Anna, när det kommer till bagage föredrar jag en kompakt och lätt för reseändamål. Hej John. Det är vettigt. Att resa lätt kan göra stor skillnad. Absolut. Det är så mycket lättare att flytta runt utan tunga väskor. Dessutom kan du undvika extra bagageavgifter på flygplatsen. Exakt. Har du en specifik typ av resväska du gillar? Jag brukar gå för en väska med mjuka sidor. Den är flexibel och passar lätt i överliggande fack. Det är ett smart val. Jag föredrar hårda skal för bättre skydd av mina tillhörigheter. Bra poäng. De erbjuder mer säkerhet, särskilt för ömtåliga föremål. Rätt. Har du någonsin testat att packa kuber? De hjälper till att organisera allt snyggt. Det har jag inte.
Men jag har hört att de är bra för att maximera utrymmet. Det är de verkligen. Jag kan passa så mycket mer med dem. Det är en gammal genre. Lektion 60. Balans mellan arbete och liv. God morgon, Anna. Jag har funderat på hur viktigt en hälsosam balans mellan arbete och privatliv är för välbefinnandet. Hej John. Det är ett avgörande ämne. Hur behåller du din balans? Jag försöker sätta gränser mellan arbete och privattid. Det hjälper mig att ladda om. Det är en bra strategi. Att koppla bort efter arbetstid är viktigt. Ja, jag tar också tid för hobbyer och umgänge, vilket gör mig glad. Absolut. Att delta i aktiviteter du älskar kan vara en stor stressavlastare. Jag håller med. Det är viktigt att prioritera egenvård mitt i våra fullspäckade scheman. Definitivt. Har du hittat några specifika aktiviteter som hjälper dig varva ner? Jag tycker om att gå promenader och läsa. De hjälper mig att rensa tankarna. De är perfekta. Naturvandringar kan vara så uppfriskande. Jag älskar också att läsa. Det är en underbar flykt. Kom ihåg att balans är nyckeln till ett tillfredsställande liv. Lektion 61. Förhandla rättvist. Hej Anna, när det kommer till förhandlingar är det viktigt att vara trygg, men ändå taktfull. Hej John. Jag håller helt med. Hur ställer du dig till förhandlingar? Jag uttrycker alltid min önskan om skälig kompensation redan från början. Det är smart. Tydlig kommunikation sätter tonen för konversationen. Exakt. Jag gör också min research i förväg för att veta mitt värde. Det är viktigt. Att förstå ditt värde hjälper dig att förhandla effektivt. Ja, det är också viktigt att lyssna på den andra partens perspektiv. Definitivt. Det visar respekt och kan leda till ett bättre resultat för båda sidor. Exakt. Att hitta en gemensam grund är avgörande i alla förhandlingar. Har du haft några erfarenheter som lärt dig värdefulla lektioner i förhandling? Ja, jag lärde mig att tålamod och tydlighet ofta leder till positiva resultat. Lektion 62. Cirkusgul. Hej Anna, såg du den där cirkusföreställningen förra veckan? Hej John. Ja, det gjorde jag. Hundarna var klädda i roliga kläder, eller hur? Exakt, det var roligt. Jag älskade hur de gjorde trick på kommando. De var så söta. Och aporna som rider på dem bidrog till det roliga. Jag vet, det var så underhållande att se. Hade du en favoritakt? Definitivt de jonglerande clownerna. De var så skickliga och fick alla att skratta. Jag älskade dem också. Deras energi var smittsam. Hela atmosfären var fantastisk. Helt klart. Det är otroligt hur mycket glädje en cirkus kan ge människor. Det är det verkligen. Jag önskar att vi kunde se fler sådana föreställningar. Håller med. Det är ett bra sätt att umgås med vänner och familj. Låt oss hålla utkik efter nästa. Jag kan inte vänta med att åka igen. Lektion 63. Vekekenresor. God morgon Anna. Jag kan inte vänta på vår helgresan. Hej John. Jag också. Det kommer att vara ett utmärkt tillfälle att koppla av. Absolut. Har du några aktiviteter planerade för resan? Jag tänkte vandra och kanske besöka några lokala attraktioner. Det låter perfekt. Frisk luft och natur kommer att göra oss gott. Ja.
Och vi kan prova lite lokal mat också. Jag är exalterad över det. Det är jag också. Att utforska nya livsmedel är en av mina favoritdelar av att resa. Samma här. Dessutom är det ett bra sätt att uppleva kulturen. Exakt. Jag älskar att fördjupa mig i lokala traditioner. Denna resa kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Jag kan inte vänta med att skapa nya minnen. Jag också. Det kommer att bli oförglömligt. Lektion 64. Omtänksamt beteende. Hej Anna, har du någonsin tänkt på vad det innebär att vara en omtänksam person? Hej John. Ja, jag tycker att det är väldigt viktigt. Vad tycker du om det? En hänsynsfull person röker till exempel inte cigaretter i områden där detta kan irritera andra. Absolut. Att vara uppmärksam på andras komfort visar respekt. Rätt. Det handlar om att vara medveten om hur våra handlingar påverkar de omkring oss. Definitivt. Små gester kan göra stor skillnad för att skapa en trevlig miljö. Exakt. Det är viktigt att tänka efter innan vi agerar, särskilt i offentliga utrymmen. Jag håller med. Även något så enkelt som att hålla nere ljudnivån är hänsynsfullt. Ja, vi bör alla sträva efter att skapa en vänlig atmosfär vart vi än går. Bra sagt. Vänlighet går långt för att göra världen till en bättre plats. Helt klart. Låt oss sprida den positiviteten i vårt dagliga liv. Lektion 65. Pizzapreferenser. Hej Anna, jag tänkte beställa pizza ikväll. Vill du vara med? Hej John. Visst, det låter bra. Har du en preferens för skorpan? Jag lutar mig mot den tunna skorpan. Det är så krispigt och gott. Jag håller helt med. Tunn skorpa är fantastiskt. Men jag gillar också den vanliga skorpan för en seg konsistens. Vanlig skorpa är också bra. Det är skönt att ha den balansen. Så vilken föredrar du? Jag tror att jag kommer att gå med den vanliga skorpan den här gången. Den håller bättre på påläggen. Bra poäng. Vilka pålägg tänker du på? Jag är ett fan av pepperoni och svamp. Hur är det med dig? Jag älskar en klassisk margherita med färsk basilika och mozzarella. Det låter fantastiskt. Låt oss beställa båda och ha en liten pizzafest. Bra idé. Jag kan inte vänta med att gräva i. Lektion 66. Produktivitetshöjning. God morgon Anna. Jag har funderat på sätt att bli mer produktiv på jobbet. Hej John. Det låter intressant. Vilka idéer har du? Absolut. Jag tror att det är viktigt att sätta upp tydliga mål för att hålla fokus. Jag håller med. Att ha specifika mål hjälper oss att mäta våra framsteg på ett effektivt sätt. Rätt. Att dela upp uppgifter i mindre steg kan också göra dem mindre överväldigande. Ja. Det är lättare att ta sig an mindre uppgifter och känna att du är klar på vägen. Ett annat tips är att eliminera distraktioner. Har du hittat något som hjälper? Definitivt. Jag använder appar som blockerar sociala medier medan jag jobbar. Det håller mig på rätt spår. Det är ett smart drag. Det borde jag försöka. En fokuserad miljö gör stor skillnad. Helt klart. Med dessa strategier kan vi uppnå våra mål effektivt. Jag är spänd på att se hur mycket mer jag kan åstadkomma med dessa tips. Lektion 67. Europeiskt äventyr. Hej Anna, jag har funderat på att planera en resa snart.
Hej John. Det låter spännande. Vart tänker du gå? Tja, jag har också funderat på att åka på ett europeiskt äventyr. Europa skulle vara fantastiskt. Vilka länder finns på din lista? Jag skulle älska att besöka Italien för maten och kulturen och kanske Frankrike för sevärdheterna. Bra val. Glöm inte Spanien. Arkitekturen och maten är otrolig där också. Absolut. Varje land har sin egen charm. Har du varit i Europa tidigare? Ja, jag åkte till Tyskland förra sommaren. Historia och landskap var hisnande. Det låter underbart. Jag skulle älska att utforska Tysklands slott en dag. Det borde du definitivt. De är som att kliva in i en saga. När planerar du att åka? Jag hoppas åka nästa vår. Det skulle vara en perfekt tid att se allt blomma. Lektion 68. Hållbara val. Hej Anna, jag läste om fördelarna med växtbaserad kost. Hej John. Jag håller helt med. Det är också bättre för vår hälsa och miljön. Exakt. Att minska köttkonsumtionen kan minska vårt koldioxidavtryck. Ja. Dessutom uppmuntrar det oss att prova nya recept med grönsaker och spannmål. Jag älskar att experimentera med olika ingredienser. Har du testat några nya recept på sistone? Jag gjorde en utsökt quinoa-sallad med rostade grönsaker förra veckan. Det låter fantastiskt. Jag har tänkt testa quinoa. Hur var det? Det var fantastiskt. Smakerna kombinerade riktigt bra och det är så näringsrikt. Jag borde definitivt ge det ett försök. Att äta mer grönt är ett bra mål. Absolut. Låt oss planera att dela några recept. Det kan bli kul. Jag är med. Hälsosam matlagning kan vara ett fantastiskt äventyr tillsammans. Lektion 69. Nöje och minnen. God morgon Anna. Jag är så exalterad över vår resa i helgen. Hej John. Jag också. Vi ska ha så kul och ta massor av bilder. Definitivt. Att fånga minnen är en av de bästa delarna med att resa. Jag håller med. Dessutom kan vi dela dessa stunder med våra vänner senare. Exakt. Har du en plan för vilka sevärdheter vi ska se? Jag tror att det skulle vara fantastiskt att besöka den lokala marknaden. Det finns så många livfulla färger. Bra idé. Och vi kan prova lite gatumat också. Ja. Jag älskar att prova det lokala köket. Det är en så läcker upplevelse. Låt oss se till att packa våra kameror. Vi vill inte missa några ögonblick. Lektion 70. Matlagning tillsammans. Hej Anna, jag tänkte vara värd för en matlagningskväll i helgen. Hej John. Det låter som en bra idé. Det är ett roligt och välsmakande sätt att tillbringa tid tillsammans. Exakt. Vi kan prova att göra några nya rätter. Vad tycker du? Jag skulle älska det. Kanske kan vi göra hemgjorda pizzor. Det är perfekt. Vi kan skräddarsy dem med våra favoritpålägg. Ja. Jag tar med färska grönsaker och du kan ta med osten. Tack. Handla. Det ska bli kul att skapa våra egna unika pizzor. Absolut. Dessutom kan vi njuta av dem medan vi tittar på en film efteråt. Det är en bra plan. Jag kan inte vänta med att smaka på våra skapelser. Lektion 71. Lokala utmaningar. God morgon Anna. Jag läste en intressant artikel om markanvändningskonflikter nyligen.
Hej John. Verkligen. Vad stod det? Den nämnde motstånd från mäktiga lokala markägare. Dessa män som kallas baronerna kan motstå förändringar. Det är spännande. Det är ofta tufft när ekonomiska intressen krockar med samhällets behov. Exakt. Det är en komplex fråga som påverkar många människors liv. Ja. Att hitta en balans mellan utveckling och bevarande är avgörande. Jag håller med. Samhällen bör ha en röst i beslut som påverkar deras mark. Absolut. Det är viktigt för hållbar tillväxt och lokalt välbefinnande. Jag är glad att vi diskuterar dessa ämnen. De är viktiga för vår framtid. Lektion 72. Frukostchatt. Hej Anna, har du ätit frukost idag? Hej John. Ja, jag hade rostat bröd och kaffe. Det var en bra start på min morgon. Det låter mysigt. Jag åt havregrynsgröt med frukt. Det är mitt favorit hälsosamma alternativ. Havregrynsgröt är jättegott. Jag älskar att lägga till bär till mina för lite sötma. Exakt. Bären gör den mer god och näringsrik. Brukar du äta frukost? Jag försöker. Det håller min energi uppe hela morgonen. Hur är det med dig? Samma här. Jag kan inte fungera bra utan frukost. Det ökar verkligen mitt fokus. Helt klart. Dessutom är det skönt att ha en stund att koppla av innan man börjar dagen. Jag håller med. Ibland tycker jag till och med om att läsa medan jag äter. Det gör frukosten speciell. Det är en härlig idé. Jag borde börja göra det också. Det låter fridfullt. Definitivt. Det sätter en positiv ton för dagen som kommer. Lektion 73. 4 vänner. God morgon Anna. Jag påminde mig om bröllop som vi har varit på nyligen. Hej John. Åh, verkligen. Vad tänker du på? Jag minns för 2 år sedan jag gick på Jannes bröllop. Det var vackert. Janes bröllop var underbart. Jag njöt av dekorationerna och den glada atmosfären. Ja, och förra året var jag på Johns bröllop. Det där var ett riktigt äventyr. Jag hörde att Johns bröllop var kul. Hade de några unika traditioner? Det gjorde de. De hade denna fantastiska dansoff som fick alla inblandade. Det låter som en viskning. Det är bra när bröllop har interaktiva inslag. Absolut. Det samlar verkligen alla och gör det minnesvärt. Jag håller med. Att fira kärlek och vänskap är vad bröllop handlar om. Exakt. Jag kan inte vänta till nästa bröllop vi får gå på tillsammans. Lektion 74. Home sweet home. Hej Anna, har du börjat dekorera ditt hus inför semestern? Hej John. Ja, vi dekorerar inne och ute. Det är en så glad tid på året. Det låter härligt. Vad brukar du ställa upp ute? På utsidan av huset sätter vi upp färgglada lampor och en festlig krans på dörren. Det är vackert. Jag älskar att se alla hus lysa upp under semestern. Jag också. Inuti hänger vi ornament på trädet och sätter upp girlanger. Låter som en mysig atmosfär. Har du någon favoritprydnad? Ja. Jag har en liten snögubbe som jag gjorde i skolan. Det är speciellt för mig. Det är underbart. Handgjorda dekorationer har alltid en speciell charm. Absolut. De berättar en historia och väcker minnen varje år.
Jag kan inte vänta på att se hur dina dekorationer blir. Lektion 75. Bilproblemkrönikor. God morgon, Anna. Jag hörde att du hade problem med bilen nyligen. Hej John. Ja, det var ett riktigt äventyr. Nu har jag några historier att dela med mig Du av. har åtminstone dina egna bilproblem att dela nu. Vad hände? Nåväl, min bil ville inte starta imorgon och jag satt fast på uppfarten. Nej då, det låter frustrerande. Lyckades du fixa det? Som tur var hjälpte en granne att starta batteriet. Det var en lättnad. Det är jättebra. Det är trevligt att ha hjälpsamma grannar. Några andra bilolyckor? Ja. Jag fick också punktning förra månaden. Jag var tvungen att ringa efter en bärgningsbil. Oj, det är en tuff månad för din bil. Jag hoppas att det är bättre nu. Det är det. Jag är bara extra försiktig med underhåll nu. Smart drag. Att hålla din bil i gott skick kan spara dig mycket besvär. Lektion 76. Miljövänliga val. Hej Anna, jag har funderat på hur vi kan bli mer miljövänliga. Hej John. Ja, det är ett bra ämne. Vad har du i åtanke? Jag läste att gå eller cykla istället för att köra korta sträckor också kan göra stor skillnad. Absolut. Det minskar föroreningar och är bra för vår hälsa. Exakt. Dessutom hjälper det oss att uppskatta vår omgivning mer. Jag älskar det. Jag går ofta till affären istället för att köra bil när det är fint väder. Det är en bra vana. Cyklar du också? Ibland. Att cykla är roligt och ett fantastiskt träningspass. Det är det verkligen. Vi borde planera en cykeldag någon gång. Lektion 77. Presentider. Hej Anna, jag har funderat på att skaffa en present till min brors födelsedag. Hej John. Det låter spännande. Vad har du i åtanke? Jag tänkte att en fin klocka skulle vara en bra idé. Vad tycker du? En klocka är en fantastisk present. Det är både praktiskt och stilrent. Exakt. Dessutom kunde han använda den för både arbete och vardagliga utflykter. Föredrar han någon specifik stil? Gillar du sportigt eller klassiskt? Han lutar vanligtvis åt klassiska stilar men älskar lite sportighet också. Vad sägs om en klocka som kombinerar båda? På så sätt passar den till alla tillfällen. Det är ett bra förslag. Jag ska leta efter något mångsidigt. Perfekt. Du kan också överväga hans favoritfärger för att göra det mer personligt. Ja, personliga inslag gör alltid presenter speciella. Tack för idéerna. Lektion 78. TV-tid. God morgon, Anna. Jag har tittat på några olika program samtidigt på sistone. Hej John. Det låter kul. Vilka shower jonglerar du med? Jag tittar på ett drama, en komedi och en naturdokumentär tillsammans. Uau, det är en blandning. Tycker du att det är svårt att hålla koll på tomterna? Ibland, men det håller saker intressanta. Min mamma låter mig dock inte titta för mycket. Jag förstår. Balans är viktig. Hur avgör hon hur mycket som är för mycket? Vanligtvis vill hon bara att jag ska fokusera på mitt skolarbete först. Det är vettigt. Har du hittat några favoriter bland programmen? Ja, komedin är min favorit. Det får mig alltid att skratta.
Skratt är det bästa. Kanske kan du rekommendera den till mig när du är klar. Definitivt. Jag vill gärna dela det med dig. Lektion 79. Vårens underverk. Hej Anna, har du märkt hur våren för med sig olika djur och fåglar? Hej John. Ja, jag älskar hur vibrerande allt blir under våren. Det är fascinerande. Jag läste att djur och fåglar skiljer sig från andra delar av USA. Det är sant. Texas har till exempel pansarinsektsätaren som är ganska unik. Ja, jag har hört talas om det. De har så intressanta anpassningar för överlevnad. Exakt. Och variationen av fåglar som flyttar under våren är också fantastisk. Jag tycker alltid om att se fåglarna komma tillbaka. Har du någon favoritfågel? Jag älskar kardinaler. Deras klarröda färg är så slående mot de gröna träden. De är vackra. Jag tycker om att se dem besöka min bakgård. Våren tar verkligen fram det bästa i naturen, eller hur? Absolut. Det är en underbar påminnelse om förnyelse och liv. Lektion 80. Drömdestinationer. Hej Anna, har du börjat forska inför vår resa? Hej John. Ja, jag har letat efter fantastiska platser. Store, jag kan inte vänta på detta äventyr. Det kommer att bli oförglömligt. Absolut. Har du ett drömresmål i åtanke? Jag funderade på att utforska stränderna i Thailand. Vad tycker du? Det låter otroligt. Stränderna där är fantastiska och så avkopplande. Ja, dessutom har jag hört att maten är utsökt. Har du tittat på några aktiviteter? Jag hittade några snorklingställen som ser fantastiska ut. Att simma med fisk skulle vara kul. Räkna med mig. Vi bör också utforska några lokala marknader för souvenirer. Definitivt. Det är ett bra sätt att uppleva kulturen. Jag kan redan föreställa mig att vi njuter av solen och njuter av den lokala maten. Lektion 81. Stadsföroreningar. God morgon, Anna. Jag läste om föroreningar i amerikanska städer. Hej John. Ja, det är en viktig fråga. Vad fick du reda på? Det är främst orsakat av motorfordon. Avgaserna från bilar bidrar kraftigt. Det är sant. Det påverkar luftkvaliteten och kan skada vår hälsa. Exakt. Vissa städer försöker främja kollektivtrafiken för att minska detta. Det är ett smart drag. Cykling och promenader bör också uppmuntras. Ja, det är bättre för vår miljö och hjälper också till att minska trafikstockningarna. Jag håller med. Dessutom är promenader och cykling bra för vår hälsa. Definitivt. Vi borde verka för fler grönområden även i städerna. Lektion 82. Navigera i staden. Hej Anna, när vi besöker staden behöver jag lite hjälp med att navigera. Hej John. Visst, vad behöver du veta? Kan du också berätta för mig var jag kan gå av till centrum? Naturligtvis. Om du tar tunnelbanan bör du gå av vid Main Street station. Store, är det lätt att hitta därifrån? Ja, följ bara skyltarna så ser du de största attraktionerna i närheten. Perfekt. Jag älskar hur kollektivtrafiken gör det så bekvämt att utforska. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att se mer av staden.
Jag kan inte vänta med att utforska. Har du några platser att se måste du tänka på. Absolut. Vi borde kolla in konstmuseet och den lokala parken. Låter som en plan. Jag är exalterad över vårt stadsäventyr.